Fru talman! I det här konstiga landet Sverige, det mest extrema av alla världens demokratier, förmodligen, så har ett land i vårt Europa på senare tid framställts som ont, odemokratiskt och totalitärt. Att detta land av svensk media och de sju vänsterliberala krafterna i den här kammaren har utmålats på detta sätt är inte så konstigt. Landet står nämligen för raka motsatsen till vad folk i den här kammaren, SD undantaget såklart, är och har gjort med det här landet. Nämligen sunt förnuft, värnandet av sin egen kultur och sitt eget folk och skyddandet av Europas gränser. Landet har stått upp trots attacker från EU och USA. De har stått upp trots omfattande kampanjer från så kallade NGOs med mångmiljardären Soros i spetsen. Och Det komiska är att ni går i taket när vissa länder anklagas för att lägga sig i amerikanska, eller för den delen svenska, valet. Men ni gläds när USA, eller Soros, försöker lägga sig i valen i det här landet som jag pratar om. Och Det är hyckleri på hög nivå. Men istället för att vika sig så har de snarare stärkt i sin övertygelse att skydda sitt land och sitt Europa. Detta stolta land, som står upp mot ottomanernas försök att underkasta Europa som trots ockupation står upp mot kommunismens vidrigheter. Och nu står de återigen upp för oss alla. Jag talar såklart om Ungern. Därför, fru talman, vill jag rikta en tack. ett tack till den främsta statsledaren i världen just nu. Viktor. Minister Herr talman, vad jag precis sa troligen på urusel är ärade minister Viktor Orbán, stort tack för att du står upp för Europa. Så vad gör ni i den här kammaren och de andra liberalerna runt om i Europa när ett land vågar bryta sig loss från det vänsterliberala oket som förstört så många andra länder? Ni attackerar dem såklart. Demoniserar dem. Påtvingar era värderingar som redan har bevisligen misslyckats. Ni kommer med en rad anklagelser som ni vaga ordelagor med medias hjälp riktar mot Ungern, med ofta väldigt liten substans. Ni anklagar ungen för att icke-statliga organisationer måste redovisa utländska bidrag. Men ni är ivriga att partier i Sverige ska göra samma sak, och ni ser inte hyckleriet i det. Ni klagar på lagen om högre utbildning i Ungern med argumentet att det var omöjligt för det vänsterextrema amerikanska universitetet CEU att hinna med tidsfristen. Men ett annat amerikanskt universitet, McDaniels College, hade inga problem att anpassa sig till de nya reglerna. Men ändå så förlängde ungen tidsfristen. Och vad kommer anklagelserna då heta? Jo, då klagades på att det drog ut för länge på tiden med den här juridiska osäkerheten. Det är tolv universitet som berörs, men vi hör bara om ett. CEU, eftersom detta universitet, som är det finansierat av George Soros, är vänsterns, det vill säga socialisternas och liberalernas, Tyngsta institution i spridandet av globalism, kulturradikalism och vänsterpolitik i centrala och östra Europa. Ni anser att Ungerns nu ett antal år gamla medielag undergräver pressfriheten, men ni lyckas aldrig lyfta något konkret exempel på det. Eller det faktum att lagen är i harmoni med EU, om det nu är viktigt. Kritik mot det omgjorda valsystemet kom såklart också, trots bristerna i deras gamla system från kommunisttiden. Och det här bristerna uppdagades 2005 inte av Orbáns regering, utan av soci under socialistregeringen av en domstol. Men socialistregeringen gjorde såklart ingenting åt det. Det var först när Orbán fick makten som ett system som inte gav lika röstvärde åt folket ändrades. Ni kritiserade den sänkta pensionsåldern för domare, som var en temporär lag. Och varför? Vill ni att domare från kommunistjuntan de domar som de tillsatt ska tillåtas fortsätta inflytande på det land som bröt sig loss från kommunismen. Ja, kanske är det så, tyvärr. Faktum är det här, er kritik beror inte så mycket på sakfrågorna, utan på att Ungern, tack och lov, valt en annan väg än det vänsterliberala massinvandringsväg som Västeuropa valt. En EU-parlamentariker, Manfred Weber, han sa det rakt ut egentligen om en enkätundersökning som Ungern skickade till sitt folk. Han sa citat. Denna enkätundersökning i är inte en insamling av argument och åsikter utan handlar om att skapa motstånd mot EU. Vi tolererar inte att detta sker.” och Det är ju pudelns kärna. Ni vänsterliberaler ni har bjudit in invasion till våra europeiska länder och en ockupation av delar av det här landet. Ni som är era idéer och er passivitet exempelvis lät terrordådet på Drottninggatan ske skulle ha levt ifall ni hade lyssnat på oss. Ni som lät morden vid Ikea ske för han borde inte varit ute på svenska gator i första taget och ni släppte in honom och släppte ut honom. Okunskap kan inte ni skilja på, för jag var här för att påpeka det för er och andra för mitt parti. Allt det här och mycket mer av katastrofen är en direkt konsekvens av er förda politik. Ni har blod på era händer. Ni har förstört en halv kontinent och historien kommer döma er i hårt för det. Och istället för att rikta anklagelser mot ett av de få länder i Europa som gör någonting rätt, så borde ni lära er av det istället, även om givetvis Inget land är felfritt. Fru talman! Jag tycker alltså det är på plats att tacka Viktor Orbán och tacka Ungern för att de vågar och för att de orkar göra det som är rätt för deras land och för Europa. Tack för det.